Frågan om digital delaktighet och jobb blir ju en fråga om också vad vi behöver för digital kompetens framöver. Både för att få ett jobb när man är utanför arbetsmarknaden, men också när man är inne i jobbet. Och där ju kommun och landsting står för 1 miljon medarbetare. Och det ställs oerhörda krav för att utveckla den verksamhet vi har. Och där är digital kompetens en nyckelfaktor framöver.